är den 22 april och jag är jättestressad som vanligt. Jag ska på bankmöte om 10 minuter, börjar det. Och jag har typ inget minne på min kamera. Men jag kommer inte hinna filma så mycket nu, men vi hörs efter mötet. Jag kan snabbt visa min outfit. En långstickad kjol från H&M och sen en matchande kofta till. Men som sagt, vi hörs när jag är klar hos banken. Jag har precis kommit hem från mötet på banken och det gick så bra och jag har fått hjälp med hur jag ska placera sparpengar och sånt. Och sen mötte jag upp mamma och vi köpte med sushi hem som vi ska äta nu. Jag är så hungrig. Jag har inte ätit frukost idag. Hela sparen. Och sen kanske vi drar in till Sara. Jag vill lämna tillbaka lite grejer jag har köpt här och kolla på lite. Jag kom precis hem från stan och jag tänkte visa det som jag köpte nu och lite annat jag har fått hem, eller som jag beställt. Och det jag köpte idag var bara en vanlig tight svart klänning från Sara med lite gulliga volangärmar. Och sen köpte jag present till Julia som fyller år. Så jag köpte lite kuddfodral som hon kan ha i sin lägenhet eller på sin balkong. Sen för några dagar sedan så beställde jag hem lite grejer från Mango. Och bland annat den här stickade lilla toppen som har liksom den öppna ryggen. Och som att det inte vore nog med att ha en sån, så vill jag även beställa den i klänning. Så det är en lång tight klänning stickad som har en slit här bak och så är det samma fina liksom hål i ryggen. Så fina. Och sen fick jag även hem paket från Bianca's balkong med Nelly och då beställde jag deras blommiga klänning, jag vet inte. Alltså den var gullig. Men jag tror att jag kommer skicka tillbaka den för att jag vet inte, jag gillar inte materialet. Det är som att det är typ sängkläder. Det kändes lite för pampigt. Sen beställde jag deras linnetopp. Jag har inte ens testat den här, men jag tror jag kommer skicka tillbaka den. Och så beställde jag även linnebyxor, men jag har inte hämtat ut dem. Jag tror inte att det är någonting för mig det heller. Och sen, det som jag var mest taggad på var deras... Hur ska jag visa den här då? Deras klänning som ser ut så här upp till och sen så är det en knut. Och sen är det som en kjol här nere. Den satt jättefint på, men... Jag vet inte. Jag gillade inte den här liksom, knuten som var på magen. Jag har även fått hem paket från Djurgårdsbutiken. Och jag tänkte att jag kunde slänga in ett klipp på det här. När ni får se när jag testar. Och visar hur de kläderna ser ut. Jag har precis varit och hämtat ut ett paket som jag har fått hemskickat från Djurgårdsbutiken. Så jag tänkte att vi kunde öppna det tillsammans. För att jag vet inte vad som är här i. Så jag tänkte att det kunde bli lite kul. Det är två lådor. Så här ser de ut. Jag har fått lite info om att det ska vara typ träningsgrejer, men som sagt vet jag inte vad det är. Det var snygga, kolla här. Det är liksom träningsmaterial, det är inga leggings eller vad man säger. Det här är en sport-BH. Så här ser den ut fram och så står det alltid oavsett där. Och så är den typ korsad i ryggen. Så fin. Den är så skön. Ja. Det är bara ett vanligt linne så här. Nice. Så öppnar vi den andra lådan. Kolla här. Här är sportblån. Eller är det silver? Eller vad är det? Det är grått. Eller är det blått? Gud, det är ju färgblind. Med silver. Märket där. Djurgårdens IF där. Thank you.
världens skönaste tights. Jag skojar inte. Sen sportbron har jag på mig. Jag kan visa lite av hur den ser ut. Här ser ni att det står. Och sen har vi linnet. Som ser ut så här. Och som sagt, de finns ju både med silvermärke och silvertext och med guld. Så där kan ni välja vad ni föredrar mest. Men alltså jag är så glad över de här sakerna. Det är så fina träningsgrejer. Så jag tycker att om ni gillar Djurgården och om ni behöver nya tights eller sportbio eller ett linne, så tycker jag absolut att ni ska ta och klicka hem. För ni kommer inte bli besvikna, det kan jag lova er. Jag kan länka här under videon allting, så är det bara för er att klicka in där och beställa direkt. Jag tänkte locka håret lite, för att känna mig lite fin inför middagen. Jag använder som värmeskydd. Så här, så smetar jag ut i händerna och sen drar jag det genom hela håret. Så där, då var allt lockat. Nu så ska vi se här, jag kan bli det lite. Nu så ska jag skaka ut lockarna lite och sen sprida med hårspray. Klockan har hunnit bli 5:15 och om en halvtimme ungefär så måste jag gå hemifrån. Så jag ska ta ut hunden för att han ska vara ensam sen när jag går. Promenad. Kom då. Jag har ju då inte hittat någon outfit, så jag tog ett par vita typ silkesbyxor och den här toppen. Men jag kom ju på att jag har ju två väldigt bra saker ifrån Mango som jag visade tidigare i videon. Det var ju jättekonstigt att jag inte tänkte att jag hade det. Så det kan jag ju faktiskt köra på. Jag vet inte ens vad jag har gjort idag typ. Och nu är klockan 5:45 och jag har stress. Det är för mig oförståeligt. Var har min tid gått någonstans? Så. Alltså det här. Det här är typ det bästa. Det hela min sminkrutin. Jag använder bara beautyblenden och sen så går jag in och sätter under ögat. Och det är som att du liksom får den mest perfekta ljuset under ögonen. Jag vet inte om ni ser, men jag är så stressad. Klockan är 19:01. Jag ska få ut där för en minut, men det gör inget. Ni kan visa outfiten snabbt. Ett par Zara-byxor, mango-toppen. Jag visade tidigare. Och sen skulle jag ha haft ett par andra skor, men de vet inte vart de är. Så det får bli mina de här. Så inga suror, vi skiter så bra. Alltså ni märker ju hur stressad jag är. Suror måste jag ha. Men jag hade stressfraktur förra året. Värre får igen. Och sen har jag, kan se här. Här är presenterna. Jag skulle ta med inslagningspapper till Sara och sen laddare till min mobil. Och sen ville Julia låna en elvisp, så det blir det. Alltså jag typ springer upp för backen. Jag bor där nere och Julia bor precis ovanför backen. Fy fan, och så är den här påsen som bara slår på mitt ben varje steg jag tar. Alltså jag...
Hej. Jag må leva, jag må leva, jag må leva. Du ser rullade år. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva ut i hundrade år. Jag kom precis hem från middagen och det var så trevligt och vi fick äta så god mat. Det är jättekul att träffa alla Julias kompisar också, för det är ändå typ gemensamma vänner till mig. Men nu är jag hemma och jag är så trött och jag ska typ bara sminka av mig och borsta tänderna och gå och lägga mig. Så tack för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa. Ha det bra.